3710 kom. Jag ska sjunka lite här också, så får det lite bättre. Ja, ännu stannar. Han skiter du då. Ja. Det här är vårdslöshet i sjötrafik och det har vi dokumenterat. Ja. Ja, det var ju... Kolla här, det var ju lite roligt. Ja, det här är inte toppen man ser alltså. Nej. Han ger inte upp direkt, du. Nej. Han vill verkligen undan, eller? Ja, där kommer nästa båt också och så löser de det. Då trycker de ihop honom. Han vet inte riktigt. Nej. De måste ju ha grejer, alltså... Alltså, oj. Jag ska gå ner lite djupare på dem, men han kör så. Det är ju fantastiskt. Han inte ger upp, alltså. Han har ju... Ja. Det finns ju inte en möjlighet att... Nej. Han kommer ju åka dit. Ja, han gör ju det. Nu. Kom igen med 303 igen nu. Ja. Ja, det är ju rätt. Det är ju rätt båt i år. Ja, det är det ju. Ja, det måste... Det kan ju inte vara någon tvekan. Nej. Ja, då har en patrull fått tag i en